Det var ju inte alltid man hade spelmän till hands till dansen, utan man kunde få kalla på någon trallare eller trallerska som fanns i bygden. Och det gick ju lika bra. De var duktiga, de här trallerskorna och trallarna som fanns. Jag ska inte tralla nu, jag ska spela en trallpåska på munspel ifrån Hammerdal. Thank you.